Hej, mitt namn är Hanna. Jag jobbar som center manager och verksamhetsprocessledare för kommersiellt utbud på Landvetter flygplats. Jag jobbar som center manager och verksamhetsprocessledare för det kommersiella utbudet på Landvetter. Och i det så ingår såklart jättemycket. Som center manager så är jag våra aktörers kontakt med Swedavia. Så att alla frågor som de har, lotsar och hjälper jag dem med. Alla från Fårö Expressbyrån, alla egentligen kommersiella retail food and beverage aktörer på Landvetter. I mitt processansvar då, så har jag också all atmosfär. Jobbar med att vi ska ha en trivsam flygplats, en härlig miljö som känns välkomnande och mjuk och trevlig. Inte så hård och industriell som kanske en flygplats eller andra sådana här resecentrum kan bli. Jag arbetar med vår kundnöjdhet som är alltså våra aktörer som är här, så att de alltid känner att de har en kontakt in på Swedavia. Samt vår resenärsnöjdhet, så att alla som arbetar här ska känna att man kan handla det man behöver på de tiderna det behövs med det utbudet som behövs. Jag har varit här sedan 2014, så 9-10 år nu då. Haft 4 olika roller, men alltid på kommersiella sidan. Så att många aktörer här har ju jag haft kontakt med under väldigt många år och är väldigt en upparbetad dialog. Vi har månadsavstämningar och kvartals stora möten med våra aktörer. Så att det finns alla möjligheter till kontakt med oss, främst via mig då. Så har vi ett bra samarbete helt enkelt för att deras affär ska vara lönsam och de bästa förutsättningarna för allt ska rulla på. Man vill ju handla lokalt när man är på våra olika destinationer, och då har vi mycket Göteborg på tröjor, och det är mycket Göteborg. Här är ju en blivande sushi och Cornelius Coffee, och sen har vi då Bastard Burger, så det här torget blir ju helt nytt under slutet Q1 på på den här platsen då. Sen kommer ytterligare enheter utöver det. Men ett helt nytt matcentrum här kan man säga. Här brukar jag ibland gå in och bara kika på vårt nya, det som kommer. Men det får vi se sen. Våra moln har vi haft i ett års tid här. De här som lyser nu för första gången också då. Vi har jobbat med vår, sommar och höstdekor. Och till julen så har vi våra loggor och lite härliga stora jumbo-julkulor då. Jämte det så ser man våra pappflygplan som är i metall, men de har vi tagit fram på grund av att det är någonting som man ändå förenar hela världen, och alla har någon gång vikt ett pappflygplan. Så vi tänker att det är ett tillägg till våra mål. Man ska liksom upp i och iväg. Och de flyger mot säkerhetskontrollen här. Och de landar borta vid ankommande. Jag tänker att jag satsar bara på aktiviteter som håller längre än två veckor. Man kan ha vissa billigare inslag som Black Week, Alla hjärtans dag och så vidare. Men just på jul och så vill jag gärna att det ska hålla över en längre period. Jag har en ganska långtgående dekorintresse, uppvuxen med på teater under 20 år med min pappa. Så att jag har varit med i bakom kulissen väldigt, väldigt mycket. Och ser liksom outside the box mycket. Jag drivs ju mycket av det här personliga mötet. Alltså våra kunder, och se dem växa både personligt och som verksamhet, och jobba tillsammans, jobba med kampanjer, jobba med att maximera utifrån de förutsättningar vi har här. Vi är inte jättestor flygplats, men nu är ändå mycket möjligheter.